3106, ett lotteri finns 200 lotter, antalet vinster är 50. Du köper en lott, beräkna sannolikheten att du får en vinstlott. Då har vi A, sannolikheten att det är vinst. Och du måste ha 50 stycken som är vinstlotter, det vill säga med 200 som är, antalet vinster är 50. Så har vi, om vi förkortar det med 2, så får vi 25 av 100, så har vi 25%, eller 0,25, eller en fjärdedel. Så får ni svara på olika sätt. B då, så har vi P att sannolikheten att det är nytt lot, så får ni räkna på det här sättet. 50 är vinstlott, så det betyder det 150 som är inte. Så jag dividerar det med 2 igen, så får jag 75 av 100 delar, eller 75%, eller 0,75, eller 3 fjärdedelar. Men det finns ett annat sätt att göra, för ni gör så här också. Sannolikheten att det är nytt lot är 100%, subtraherar med 25%. Varför det? Därför det vinstlott ju är 25%, så har vi 75%. Det får ni räkna på det sättet också. Det går bra.